Det har varit väldigt livligt, gjort av med mycket energi. Vi skulle behöva haft något system för att samla all den energi som fanns, så hade vi kunnat driva det här kommunhuset ett tag. Idag bor hälften av jordens invånare i städer och inom några årtionden beräknas 70% av världens befolkning vara stadsbor. Men idag står städer för en växande miljöbelastning samtidigt som staden rymmer stora möjligheter. Om alla människor på jorden idag skulle leva som vi gör i Sverige så skulle vi behöva 3,7 planeter. Vi måste ner till en planet. Världens befolkning flyttar till städer. Det är där också möjligheterna finns att vi ska kunna lösa de här framtidsfrågorna så att vi kommer ner och kan hålla oss inom planetens gränser. Projektet Vår stad 2030 är en del av Världsnaturfondens arbete kring hållbara städer. I arbetet tar elever i kommunen ett fiktivt kliv till år 2030 då klimatmålen är nådda eller på god väg att nås. Hur ser det ut i staden? Hur bor och lever vi år 2030? Eleverna ska sedan utifrån sitt arbete ge nyckelpersoner inom kommunen och det lokala näringslivet goda råd för en stad på god väg mot hållbarhet. Vår stad 2030 är ett arbetsområde för ämnesövergripande undervisning för grundskolans äldre elever samt för gymnasiet. Förutom projektets centrala delar, problemlösning och elevernas dialog med olika samhällsaktörer så ligger kommunens klimat- och energiarbete i fokus under arbetets gång. Då intresset brukar vara stort både från boende men även media så är det även ett bra tillfälle för kommunen att sprida sin miljöplan i samhället. En av de som deltagit är Sollentuna kommun i Stockholm. Vår vision i Sollentuna kommun är ju att vi ska vara den första kommun som inte tär på jordens resurser. Många projekt som sker i en kommun har ju så lång framtid. Vi pratar om vårt ena vägområde, heter det här. Vi ska bygga ett nytt område. Det ska vara klart 2040 fullt utbyggt. Och tittar vi på de som är 20 nu, de kommer vara lika gamla som mig 2040 när det området är klart. Så att det är ju jätteviktigt att vi tar med oss det de vill, att det är rätt saker att vi ska fokusera på i de här projekten. Jag tycker att demokrati och att folk får vara med och ha möjlighet att påverka det samhälle man lever i är jätteviktigt. Här är den mötesplatsen runt de här viktiga frågorna. Så att vi får ut vad ekologiska fotavtryck är. För det är ett väldigt bra sätt att förklara tillståndet på planeten. Idag är det faktiskt så att 75% av den vuxna befolkningen vet inte vad ekologiska fotavtryck är. Och jag vet att de här eleverna har full koll. Ekologisk fotavtryck är ju den markytan som ni tar för att producera allting som vi köper. Men även den markytan ni tar för den koldioxidutsläpp som vi släpper ut då. Hur mycket det tar av markytan att producera. Projektet startade med att vi fick ett mejl från kommunen där de frågade vilka skolor som skulle vara intresserade av att jobba med Världsnaturfonden i det här projektet. Här är det ganska lätt att motivera det här projektet, för det är väldigt tydligt i centralt innehåll i läroplanen att vi ska arbeta med hållbar utveckling och klimatförändringar. Och det finns också kunskapskrav, mål att uppnå, som definierar att eleverna ska ha de här kunskaperna och kompetenserna när de lämnar oss. Det här projektet kostar ingenting. Projektet är gratis. Det som kostar, men det kostar allt skolarbete, det är ju planering, samarbete och engagemang. Dels är det ett väldigt intressant projekt. Det ligger redan i linje med det vi gör i vanliga fall på geografi. Och möjligheten för att eleverna att få träffa näringsliv och kommun och verkligen vad med att påverka på riktigt tyckte jag var en chans man inte kunde missa. Vår stad 2030 kan delas upp i fyra olika delmoment. Förankring och rekrytering. En gemensam kick-off med elever. Arbete ute på skolorna på gator och torg. Samt det avslutande rådslaget. Det är lärarnas undervisning och elevernas arbete som är projektets kärna och som ska leda fram till utställningar och dialog. Lärarna bygger upp undervisningen så att den stämmer överens med kursmål och med elevernas förkunskaper. Lärarna finns till hands och stöttar elevernas arbete under hela projektets gång. Vi har precis kommit igång. Vi har tittat på lite olika inspirationsfilmer från olika delar av världen, hur de har löst den här sociala och ekologiska hållbarheten. Vi har gjort en del övningar så att de liksom har kommit igång i tankeprocessen. Och nu är vi liksom i början på att få liksom deras projekt igång.
Och sen så kommer de få göra en egen planering kring det här när de behöver vara ute och göra intervjuer och när de behöver vara ute i fält och när de vill vara i klassrummet och etc. Vi har redan haft en idé som går ut på att man ska ta vara på rörelseenergin från gym, utveckla rörelseenergin till värmeenergi, för man kan ju alstra energi då. Och så kanske man skulle kunna lagra det på en energibank som man kan använda energin till något annat. Men vi får se om det funkar för först och främst. Långsiktigt så är det ju bättre med solpaneler, men det är frågan hur man ska finansiera det först. För det lär ju kosta väldigt, väldigt mycket att installera det. Vi tänkte att matsvinn är ju en hög prioritet i Sollentuna. Och om man skulle kunna fixa typ att man får in lite vegetariska maträtter eller om man skulle kunna fixa någon tävling på alla skolor som man belönar liksom att inte slänga mat. Och lite andra så här små idéer. Material som vi använder har vi fått ifrån Världsnaturfonden. Så jag har använt lärarmaterialet. Det finns också på webben gratis. Och jag har också använt ett skolmaterial för elever som heter Living Planet 2014, där eleverna har sin grund, där de har fått jobba med texten och med bilderna i det. Vi skickar ut dem på fältet, dels för att kunna undersöka lokalerna eller rummen eller platserna då där de vill göra en förändring, och då måste de ju se den och få koll på miljön där. Men sen också ifall de behöver intervjua personer eller göra enkäter eller djupintervjuer eller vad det kan vara med olika företag eller privatpersoner eller ja, sådär. Man kanske skulle kunna be om så här lite mer tjänster här i det här området. Ja, lite mer skräpplockning. Fast ändå, det är ju också en offentlig plats där folk måste se efter sig själva. Idag har vi kollat runt på hur det ser ut här, både när det gäller skräp och hur det ser ut liksom socialt. Så alltså hur lättillgängligt det är för folket här. När vi har kommit på vår idé och vad vi vill göra, så ska vi försöka hitta lösningar till problemet. Jag märker att det jag undervisar här i skolan, eller det vi diskuterar och jobbar med här i skolan, det får effekter i familjerna. Väldigt tydligt. Jag märkte för några år sedan att jag fick små miljöagenter ute i familjerna, och ibland tyckte kanske föräldrarna att det var lite jobbigt. Det är mitt sätt att nå ut till samhället. Det är att arbeta med barnen, som i sin tur påverkar hur familjerna agerar i de här frågorna. Sen tycker jag också i det här projektet att här har vi möjlighet att nå ännu längre i och med rådslaget. Där vi får träffa elever från andra skolor, lärare från andra skolor och politiker, tjänstemän och näringsidkare här i kommunen. Och då har vi en chans att faktiskt presentera våra fantastiska idéer till en större publik. Så på det sättet så påverkar vi samhället. Rådslaget inleds med en mässa där elevgrupperna ställer ut sina iakttagelser och lösningar som de bestämt att presentera för kommunen. För att göra besökarna uppmärksamma och för att peppa eleverna genomförs en tävling där alla deltagare på mässan får rösta på bästa innovation och bästa presentation. Just nu så sätter jag upp lite grejer, lite pynt till vår monter, men det ska vara trevligt i alla fall att komma hit. Vi hade en idé från början som inte riktigt höll. Vi ringde upp och den visade sig att det var väldigt olönsam. Så nu bestämde vi oss för att fixa ett tycka till-forum på Sollentunas hemsida. Vi tänker att det är socialt hållbart, eftersom att då kan man komma in med både ekologiska, ekonomiska och egna idéer. Det är ju ändå väldigt inne i tiden med tanke på att alla tycker till nu för tiden. Just nu går jag runt och tittar på alla de arbetena som eleverna har gjort. Det är jättespännande att höra alla deras tankar och hur de har jobbat ihop med det här. Efter mässan samlas samtliga deltagare till ett panelsamtal där nyckelpersoner inom kommunen och näringslivet diskuterar elevernas idéer och frågor. Elevgrupperna har även sammanställt en sammanfattning av sitt arbete med synpunkter och förslag som används vid runda bordssamtal. I varje grupp finns 3-5 elever. En politiker, en kommunal tjänsteperson, en näringslivsrepresentant, en person från en organisation samt en samtalsledare. Det har ju varit väldigt spännande, det är väldigt spännande för att det är på riktigt. Att man får träffa, de får träffa olika politiker och folk inom näringslivet. I min roll som klimatstrateg så vinner jag ju på att jag får reda på vad de vill. Jag får ju in tips, det är sånt som jag samlar på mig från alla håll, liksom hitta argumenten. Rådslaget avslutas med att varje elevgrupp ger politiker eller företrädare för näringslivet goda råd på hur de bör agera och förändra för att förverkliga den idé som elevgruppen beskriver i utställningen.
Kommunen ansvarar sedan för att elevernas goda råd kommer till rätt person. Nu när den hela uppgiften är över så kommer det vara mer... Alltså man kommer fortfarande ha tänkandet i bakhuvudet, i alla fall för mig. Det kommer... Man kommer vara mer försiktig. Tidspressen har gjort att man har blivit väldigt fokuserad. Annars hade man kunnat slappna av lite grann och chilla liksom. Men det här projektet har verkligen visat att man måste samarbeta och vara på tå. Det har varit kul!